Lektion 1. Kaffeval. God morgon, Anna. Jag har velat testa ett nytt café. Har du några rekommendationer? Hej John, visst. Jag älskar att prova olika kaffe. Vilken rekommenderar du? Jag upptäckte nyligen ett ställe som serverar fantastisk kallbryggning. Den är perfekt för varma dagar. Det låter uppfriskande. Jag njuter också av en god kallbryggning. Har de några speciella smaker? Ja, de erbjuder vanilj- och hasselnötsalternativ. De förhöjer verkligen smaken. Jag älskar smaksatt kaffe. Jag brukar gå på Cola Macchiato. Det är sött och gott. Det är en klassiker. Jag har provat ett par gånger och det är alltid tillfredsställande. Gillar du söta kaffe bör du också prova deras mocka. Den är rik och choklad. Det låter lockande. Låt oss kolla på det tillsammans i helgen. Lektion 2. Sportspänning. Hej Anna, hann du med matchen igår kväll? Hej John. Nej, jag missade det. Vem vann? Det var en intensiv match. Hemmalaget vann med bara 1 poäng i slutminuterna. Wow. Det låter spännande. Jag hörde att de spelade riktigt bra. Det gjorde det. Försvaret var starkt och publiken var elektrisk. Jag kan bara föreställa mig. Brukar du se deras matcher? Ja, jag försöker fånga de flesta. Det är alltid spännande att se hur de presterar. Jag borde börja titta också. Det verkar vara ett bra sätt att njuta av sporten och knyta an till vänner. Definitivt. Dessutom är stämningen under spelen oslagbar. Lektion 3. Äventyr. Hej Anna, har du någonsin rest till en avlägsen ö? Hej John. Ja. Jag åkte till en avskild ö i Karibien förra året. Det var otroligt. Det låter fantastiskt. Hur var ön? Det var vackert, med vita sandstränder och kristallklart vatten. Perfekt för simning och avkoppling. Va? Testade du några vattensporter när du var där? Ja, jag snorklade och såg så många färgglada fiskar. Det kändes som att bada i ett akvarium. Det måste ha varit hisnande. Jag har alltid velat testa att snorkla. Var det lätt att lära sig? Absolut. Instruktörerna var mycket hjälpsamma och de gjorde det enkelt för nybörjare. Det är fantastiskt att höra. Har du också utforskat själva ön? Ja, jag vandrade till en utsiktsplats som hade utsikt över hela kustlinjen. Utsikten var fantastisk. Det låter som ett perfekt äventyr. Jag skulle älska att besöka en avlägsen ö en dag. Du borde. Det är en så uppfriskande upplevelse, bort från vardagens liv och rörelse. Jag kan tänka mig. Jag måste börja planera en resa snart. Lektion 4. En dag vid sjön. God morgon, Anna. Jag funderade på att besöka den där vackra sjön vi pratade om. Hej John, det låter perfekt.
Det är en så lugn plats. Ska vi bjuda in några vänner till oss? Bra idé. Ju fler, desto roligare. Vi skulle kunna ha en fantastisk dag utomhus. Exakt. Vi kunde ta med en picknick och njuta av lite mat vid vattnet. Jag kan packa smörgåsar och snacks. Vad mer ska vi ta med? Låt oss inte glömma drinkar. Jag tar med limonad och lite kolsyrat vatten. Det låter uppfriskande. Och vi borde ta med en frisbee eller en boll att leka med. Ja. Det ska bli kul att ha lite aktiviteter att njuta av. Tycker du att vi ska bestämma en tid för att träffas? Vad sägs om att vi träffas runt 11:00? Det ger oss tillräckligt med tid att ordna vår picknick. Perfekt. Jag kan smsa till våra vänner och berätta för dem. Det här kommer att bli en underbar dag. Jag är exalterad. Att tillbringa tid vid sjön med vänner kommer att vara så avkopplande. Lektion 5. Projektering. Hej Anna, jag ville diskutera vår projekttidslinje. Hur specifika ska vi vara med tidslinjen? Hej John, det låter rimligt. Jag tycker att vi bör fastställa tydliga deadlines för varje fas. Jag håller med. Det hjälper till att hålla alla ansvariga. Tycker du att vi ska inkludera bufferttid för oväntade förseningar? Absolut. Det är alltid bra att förutse utmaningar. Lite extra tid kan lindra stressen senare. Rätt. Vad sägs om att vi skisserar viktiga milstolpar först? På så sätt kan vi dela upp allt i mindre uppgifter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det gör att vi kan följa framstegen mer effektivt. Vilka milstolpar tycker du att vi ska prioritera? Jag tror att det är avgörande att börja med forskningsfasen. När vi har tillräckligt med information kan vi gå vidare med tillförsikt. Bra poäng. Därefter bör vi fokusera på utveckling och testning inför den slutliga lanseringen. Ja. Att ha en strukturerad tidslinje hjälper oss att hålla ordning och uppnå våra mål i tid. Lektion 6. Semesterhälsningar. Hej Anna, jag tänkte på hur man hälsar på folk när man är på semester. Hej John, det är ett intressant ämne. Det kan verkligen förändras beroende på vad du är. Exakt. Om du är på en tropisk plats kanske du vill säga något i stil med hej från paradiset. Det är ett roligt sätt att hälsa på folk. Det sätter en glad ton. Rätt. Om du är i en livlig stad, kanske något i stil med hälsningar från de livliga gatorna. Jag älskar det. Den fångar stadens energi. Tycker du att vi ska ta med våra semesterplaner i våra hälsningar? Definitivt. Att dela vad du är kan göra konversationen mer engagerande. Ja. Det uppmanar andra att ställa frågor om dina upplevelser. Exakt. Om du besöker en historisk plats kan du säga utforska historien här. Det gillar jag. Det ger en känsla av äventyr och nyfikenhet. Vilken typ av hälsning skulle du använda? Jag skulle förmodligen säga något i stil med vanka från bergen, i om jag vandrade. Lektion 7. Bryta vanor. Hej Anna,
Visste du att han slutade bita på naglarna i januari? Hej John, verkligen. Det är imponerande. Men varför börjar han alltid igen i februari? Det är intressant hur vanor kan vara så svåra att bryta. Jag tror att stress spelar en stor roll. Det är vettigt. Ibland återgår människor till gamla vanor när de känner sig överväldigade. Exakt. Kanske kunde han prova några avstressningstekniker, som meditation eller djupandning. Det är bra förslag. De kan hjälpa honom att hantera sin ångest bättre. Rätt. Det kan också vara effektivt att hålla händerna sysselsatta med något annat. Som fidgetleksaker eller till och med dodling. Det kan distrahera honom från att bita på naglarna. Ja. Och att sätta upp små mål kan också hjälpa. Som att sikta på att gå en vecka utan att bita. Det är en bra idé. Att fira små segrar kan öka självförtroendet. Absolut. Allt handlar om att göra gradvisa förändringar och hitta det som fungerar bäst för honom. Lektion 8. Betalningsplaner. God morgon, Anna. Vad är dina tankar om betalningsplanen för projektet? Hej John, jag tycker att vi ska föredra en kvartalsbetalning. Det är lättare att hantera kassaflödet på det sättet. Jag håller med. Kvartalsbetalningar ger en tydlig struktur och hjälper till med budgetering. Dessutom låter det oss bedöma framstegen med några månaders mellanrum. Det är viktigt för projektutvärdering. Exakt. Det håller alla ansvariga och säkerställer att vi håller oss på rätt spår. Tycker du att vi bör erbjuda ett incitament för förtida betalningar? Det är en underbar idé. En liten rabatt kan uppmuntra till betalningar i tid. Ja. Det skulle gynna båda sidor. Har du funderat på hur vi ska kommunicera detta? Jag tror att ett tydligt e-postmeddelande som beskriver betalningsplanen och incitamenten kommer att fungera bra. Lektion 9. Unika upplevelser. Hej Anna, jag tänkte på hur alla har unika upplevelser som formar dem. Hej John, det är så sant. Varje erfarenhet lär oss något värdefullt. Exakt. Även de små ögonblicken kan lämna en bestående effekt. Jag håller med. Att resa till en ny plats kan till exempel vidga våra perspektiv. Det är en underbar idé. Att träffa nya människor och uppleva olika kulturer är berikande. Definitivt. Och det hjälper oss att uppskatta våra egna liv mer. Har du några unika upplevelser som sticker ut för dig? Ja, att vandra upp för ett berg och se soluppgången var oförglömligt. Det kändes magiskt. Det låter otroligt. Jag skulle gärna vilja ha en liknande upplevelse. Vi borde planera en vandring tillsammans. Lektion 10. Optimal prestanda. Hej Anna, jag läste att ordentlig vila är viktigt för optimal prestation. Hej John, det är helt sant. Utan tillräckligt med sömn kan vår produktivitet lida. Exakt. Har du några tips till en nybörjare som jag för att förbättra min sömnrutin? Säker. Att etablera en konsekvent läggdags är nyckeln.
Att gå och lägga sig och vakna samtidigt hjälper till att reglera din kroppsklocka. Det är vettigt. Vad mer kan jag göra? Det är också viktigt att begränsa skärmtiden före sänggåendet. Det blå ljuset från enheter kan störa sömnen. Jag har hört det. Jag kanske borde läsa en bok istället för att använda telefonen på natten. Bra idé. Läsning kan hjälpa dig att slappna av och förbereda dig för sömn. Finns det några specifika typer av böcker du rekommenderar för avveckling? Lätt skönlitteratur eller till och med poesi kan vara lugnande. Det är skönt att fly in i en annan värld. Jag ska ge det ett försök. Vad sägs om att skapa en lugn miljö i mitt sovrum? Definitivt. Dämpa belysningen, håll rummet svalt och överväg att använda eteriska oljor som lavendel för en avkopplande atmosfär. Det låter som utmärkta förslag. Jag ser fram emot att förbättra mina sömnvanor. Lektion 11. Telefonvanor. God morgon, Anna. Har du märkt hur mycket tid folk spenderar på sina telefoner nu för tiden? Hej John. Ja. Det är ganska häpnadsväckande. Många verkar klistrade vid sina skärmar. Jag vet. Ibland undrar jag hur det påverkar våra sociala interaktioner. Det är en giltig oro. Människor missar ofta samtal ansikte mot ansikte eftersom de är distraherade. Exakt. Det är viktigt att ha en balans mellan skärmtid och verkliga interaktioner. Absolut. Att ställa in specifika tider för att kontrollera våra telefoner kan hjälpa. Det är ett bra tips. Vad mer kan vi göra för att minska skärmtiden? Att engagera sig i hobbyer eller utomhusaktiviteter är ett bra sätt att koppla ur. Det kan vara uppfriskande. Sann. Jag tycker om att vandra och läsa. Dessa aktiviteter kan verkligen ta mig bort från min telefon. De är perfekta. Dessutom har det sina fördelar att spendera tid i naturen. Jag ska anstränga mig för att begränsa min telefonanvändning och fokusera mer på aktiviteter jag tycker om. Lektion 12. Historia och etik. Hej Anna, har du någonsin studerat de sociala och politiska ledarna i det gamla södern? Hej John. Ja. Det är ett fascinerande men komplext ämne, särskilt när det gäller deras användning av slavarbete. Absolut. Många av dessa ledare byggde sin rikedom och makt på ryggen av förslavade människor. Det är chockerande att tänka på hur djupt rotat det systemet var i samhället. Rätt. Det formade inte bara ekonomin utan också den tidens sociala strukturer. Och de moraliska konsekvenserna var enorma. Det väcker frågor om rättvisa och mänskliga rättigheter. Exakt. Många ledare motiverade det genom att hävda att det var avgörande för deras jordbruksekonomi. Men det resonemanget ursäktar inte lidandet och utnyttjandet. Nej, det gör det inte. Det är viktigt att komma ihåg dessa historier så att vi kan lära av dem. Jag håller med. Att förstå det förflutna kan hjälpa oss att ta itu med pågående problem med ojämlikhet idag. Det är en påminnelse om vikten av att förespråka mänskliga rättigheter och social rättvisa. Lektion 13. Göra bokningar.
God morgon, Anna. Det skulle vara bra om vi kunde få biljetter till konserten nästa vecka. Hej John, kan du bekräfta platserna? Jag vill se till att vi är tillsammans. Säker. Jag ska kolla sittplatsdiagrammet nu. Jag tror att det finns några bra platser att tillgå. Perfekt. Jag hoppas att vi kan få platser nära scenen. Det är mycket roligare på det sättet. Jag håller med. Energin är alltid bättre när du är närmare. Vänta ett ögonblick medan jag bokar dem åt dig. Inga problem. Jag kan inte vänta med att se bandet live. Har du sett dem förut? Ja, jag såg dem för ett par år sedan. De gjorde en otrolig show. Det gör mig ännu mer exalterad. Kommer du ihåg några specifika låtar de spelade? Definitivt. Deras hitsingel fick verkligen alla dansa. Jag hoppas att de spelar det igen. Lektion 14. Drömresor. Hej Anna, har du tänkt på våra semesterplaner? Hej John. Ja. Du kan prova att hyra en villa vid stranden eller boka ett mysigt Bottico-hotell i närheten. Det låter fantastiskt. Jag älskar tanken på att vakna upp till havsutsikt. Jag också. En villa vid stranden skulle vara så avkopplande. Vi kunde njuta av våra morgnar precis vid havet. Exakt. Föreställ dig att dricka kaffe på terrassen medan du lyssnar på vågorna. Det skulle vara den perfekta starten på dagen. Dessutom kunde vi ha grillat på kvällen. Ja. Och ett Bottico-hotell kan erbjuda unika lokala upplevelser, som matlagningskurser eller guidade turer. Det är sant. Det är trevligt att fördjupa oss i den lokala kulturen. Vad föredrar du? Jag tror att jag lutar mig mot villan för den där privata strandkänslan. Men hotellet låter också spännande. Båda alternativen har sina fördelar. Villan är perfekt för avkoppling, medan hotellet erbjuder bekvämlighet. Sann. Vi kunde till och med dela vår vistelse mellan de två. Några dagar i villa och sedan några på hotell. Det är en smart idé. Det skulle ge oss det bästa av två världar. Dessutom håller det resan spännande. Exakt. Jag ska börja undersöka några alternativ för att se vad som finns tillgängligt. Lektion 15. Morgonrutiner. God morgon, Anna. Jag har funderat på hur viktigt en god morgonrutin är. Hej John, det är smart. En fantastisk morgon kan verkligen kickstarta din dag. Japp. Jag har märkt att när jag vaknar tidigt och planerar min dag känner jag mig mer produktiv. Absolut. Det sätter en positiv ton för resten av dagen. Dessutom undviker den trånga utrymmen i morgonrusningen. Ja. Jag älskar att gå en promenad medan det fortfarande är tyst ute. Det är så fridfullt. Det låter härligt. Jag brukar gilla att meditera i några minuter för att rensa tankarna. Meditation är en bra övning. Det borde jag prova. Vilken tid brukar du vakna? Jag siktar på runt 6:30. Det ger mig tillräckligt med tid att förbereda mig utan att känna mig förhastad. Det är en bra idé.
Jag kanske ställer in alarmet lite tidigare för att få lite tyst tid. Definitivt. Det är ett bra sätt att börja dagen med avsikt. Vad mer vill du lägga till i din rutin? Jag skulle gärna inkludera lite lätt stretching eller yoga. Det skulle hjälpa till att väcka min kropp. Lektion 16. Shoppingfynd. Hej Anna, hittade du något du gillade när du shoppade igår? Hej John. Ja. Jag hittade ett par snygga jeans och en snygg jacka. Det var en lyckad resa. Det är häftigt. Var jeansen på rea? Det var det. Jag älskar att hitta bra erbjudanden. Det gör att shopping känns ännu bättre. Jag håller helt med. Vilken stil valde du för jeansen? Jag valde ett klassiskt rakt ben. De är mångsidiga och kan kläs upp eller ner. Smart val. Jeans med raka ben kan kombineras med nästan vad som helst. Hur är det med jackan? Det är en lätt jeansjacka. Perfekt för lager i det här vädret. Låter som ett bra komplement till din garderob. Köpte du något annat? Bara ett par accessoarer, som en söt halsduk och några örhängen. De fullbordar verkligen kläderna. Trevlig. Tillbehör kan göra stor skillnad. Jag måste också uppdatera min garderob. Du borde. Det är alltid kul att fräscha upp sin stil. Har du något specifikt i åtanke? Jag letar efter ett par nya sneakers och några bekväma skjortor för avslappnade utflykter. Lektion 17. Vägregler. God morgon, Anna. Jag har funderat på trafiksäkerhet på sistone. Ska alla följa trafikreglerna? Hej John, absolut. Det är viktigt för allas säkerhet, speciellt med så många fordon och cyklar runt omkring. Rätt. Jag tycker att cyklister bör ge efter för fotgängare vid övergångsställen. Det är vettigt att hålla alla säkra. Definitivt. Fotgängare har företräde, men det är också viktigt för cyklister att vara försiktiga. Exakt. Allt handlar om att respektera varandra på vägen. Vad tycker du om cykelbanor? De är en bra idé. Dedikerade cykelbanor kan förebygga olyckor och uppmuntra fler att cykla. Jag håller med. Det gör cykling säkrare och mer tilltalande. Har du någonsin cyklat i stan? Ja, det har jag. Det kan vara lite skrämmande, men cykelbanor hjälper mycket. Det är ett roligt sätt att utforska. Det låter spännande. Jag borde prova det. Har du några tips för nybörjare? Börja med lugnare gator och var alltid medveten om din omgivning. Säkerheten först. Bra råd. Det ska jag ha i åtanke när jag börjar cykla mer. Lektion 18. Sport i Kanada. Hej Anna, har du hört talas om de olika sportligorna i Kanada? Hej John. Ja. Kanada har en rik sportkultur, särskilt med hockey och lacrosseligor. Absolut. Det uppskattas att professionella sporter och ligor i hela landet bidrar avsevärt till ekonomin. Det är fascinerande. Hockey, i synnerhet,
verkar vara en nationell passion. Varför tror du det är det? Jag tror att det är djupt rotat i kanadensisk historia och klimatet. Det kalla vädret gör den perfekt för issporter. Sann. Lacrosse är också unik för Kanada. Det anses vara vår nationella sommarsport. Exakt. Jag älskar hur båda sporterna har en så stark gemenskap. Följer du några lag? Det gör jag. Jag är ett stort fan av Toronto Maple Leafs. Deras spel är alltid spännande att se. Det är jättebra. Jag stöder Calgary Flames. Rivaliteten mellan dessa lag skapar spännande matchups. Säkert. Det är alltid kul att se matcher med vänner, speciellt under slutspel. Vad sägs om lacrosse? Jag har sett några spel. Snabbheten och skickligheten är imponerande. Har du någonsin spelat? Jag provade det på gymnasiet. Det är ett snabbt spel, men jag gillade det. Hur är det med dig? Jag har spelat fritids. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och ha kul med vänner. Lektion 19. Sociala medier och välmående. God morgon, Anna. Jag har funderat på hur sociala medier påverkar vårt välbefinnande. Hej John, det är ett viktigt ämne. Det kan vara både positivt och negativt, beroende på hur vi använder det. Exakt. Att följa inspirerande konton kan motivera oss, men vi behöver också sluta följa konton som får oss att må dåligt över oss själva. Absolut. Det är avgörande att kurera våra flöden för att främja positivitet och självförtroende. Jag har märkt att när jag ser för många perfekta bilder kan det leda till jämförelser och missnöje. Det är så sant. Det är lätt att glömma att sociala medier ofta bara visar höjdpunkterna i människors liv. Rätt. Jag försöker fokusera på konton som delar verkliga erfarenheter och uppmuntrar till äkthet. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att engagera sig i stödjande samhällen kan göra en enorm skillnad. Säkert. Har du hittat några konton som du verkligen gillar? Ja. Jag följer några förespråkare för mental hälsa. Deras inlägg är upplyftande och påminner mig om att ta hand om mig själv. Det låter underbart. Jag ska leta efter liknande konton. Allt handlar om att omge oss med positivitet. Lektion 20. Skolliv. Hej Anna, minns du vår nya lärare? Han heter Mr. Parker. Hej John. Ja. Jag hörde att han har många intressanta undervisningsmetoder. Vad tycker du om honom? Jag tycker att han är jättebra. Han gör lärandet roligt och han engagerar sig verkligen med eleverna. Det är häftigt. Jag älskar lärare som kan ansluta till sina klasser. Vilket ämne undervisar han i? Han undervisar i historia. Hans berättelser om det förflutna gör lektionerna levande. Det låter fascinerande. Jag har alltid tyckt om historia när den presenterades på ett spännande sätt. Exakt. Och han uppmuntrar oss att ställa frågor, vilket gör klassen mer interaktiv. Det är viktigt. Det hjälper oss att förstå materialet bättre. Förresten, vet du vilken tid våra lektioner börjar?
Ja, skolklockan ringer 8:45. Vi bör försöka komma i tid. Definitivt. Jag vill inte missa någon av Mr. Parkers lektioner. Tror du att han kommer att ge oss några projekt? Troligen. Han nämnde att vi ville arbeta med gruppprojekt för att uppmuntra lagarbete. Det ser jag fram emot. Att arbeta med klasskamrater kan göra lärandet ännu roligare. Säkert. Låt oss se till att vi sitter tillsammans så att vi enkelt kan samarbeta. Lektion 21. Thanksgiving-traditioner. God morgon, Anna. När Thanksgiving kommer har jag tänkt på våra traditioner. Hej John, jag också. Thanksgiving är en så speciell tid. Vad brukar du göra? Min familj har en stor middag med mycket mat. Av en stor orange grönsak som växer på marken gör vi pumpapaj. Det låter läckert. Pumpapaj är en klassiker. Hjälper du till med matlagningen? Ibland. Jag tycker om att hjälpa min mamma att laga maten. Det är ett roligt sätt att knyta an. Jag älskar det. Min familj gör också en kalkon och fyllning, och vi inkluderar alltid tranbärssås. Mums. Tranbärssås ger en fin syrlighet. Har du några speciella rätter? Ja. Min mormor gör sin berömda sötpotatisgryta. Det är alltid en hit. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna prova det. Vad njuter du mer av under Thanksgiving? Jag älskar att umgås med familjen och dela det vi är tacksamma för. Det är hjärtevärmande. Absolut. Det är en bra tid att reflektera över året och uppskatta våra nära och kära. Lektion 22. Picknickplanering. Hej Anna, har du börjat planera för vår picknick i helgen? Hej John, ja. Jag funderade på vad vi skulle ta med. Har du några idéer? Jag tror att smörgåsar skulle vara ett utmärkt val. De är lätta att packa och läckra. Bra samtal. Jag ska se till att ta med lite färsk frukt också. Det kommer att vara uppfriskande en varm dag. Absolut. Kanske kan vi också laga lite snacks, som chips eller granola-bars. Bra idé. Vi borde också packa lite drinkar. Vad sägs om lemonad? Ja. Lemonad blir perfekt. Om det blir för varmt så har vi något coolt att njuta av. Exakt. Jag tar med en kylare för att hålla allt kylt. Tror du att vi behöver en filt? Definitivt. En picknickfilt gör det bekvämare. Jag tar med en hemifrån. Perfekt. Jag ser verkligen fram emot denna picknick. Det blir ett trevligt avbrott från vår rutin. Samma här. Det kommer att vara ett bra sätt att koppla av och njuta av naturen. Låt oss göra en checklista för att säkerställa att vi inte glömmer någonting.